Alla bilder som jag hade här försvann. Men lyckligtvis har jag lagt upp dem på datorn redan. Windows Live Gallery. Ja, det är så. Fan. Så jag har inte blivit av med någon, om jag säger så, fast de har försvunnit från min iPhone. Fan, det var så jävla seg alltså. Lite. Vi fick inte in den där Tomcat. Nej. Jag är tvungen att köra om. Det som är... Jag har en idé. Vi kan köra det i ett nyktert tillstånd nästa gång. Inte börjar bli en sak. Ja. Asker filmar dig. Vi kör uppladdningen på Time Cat! Vadå koppar?